25 och 14, i en potensfunktion y är lika med 4 multiplicerat med x och till a. r a är lika med 3. Så kan vi väl skriva det redan där. y är lika med eh, x 4 multiplicerat med x och till 3. Det var vår funktion, då Skulle vi räkna x är lika med 2, börjar med a där. I är lika med 4 multiplicerat med 2 upphöjt till 3. Då har vi 4 multiplicerat med 2 gånger 2 gånger 2 är 8. Då har vi 8 där. Då ska det vara 32. b. x är 0 så har vi i är lika med 4 multiplicerat med 0 upphöjt till 3 och det är hela tiden noll. Det spelar ingen roll, den här är noll. Noll multiplicerar vi ett tal är noll. C I är lika med fyra multiplicerar vi en upphöjt till x och upphöjt till 3. Då har vi, mm, ah, jag använder mina räknare för det. 1,5 upphöjt till 3. 1,5 upphöjt till 3, så får jag 3,375 så har jag 4 multiplicerat med 3,375. Så multiplicerar jag det med 4. så har jag 13,5.